Anna omfer av effodalden i Jusfjartron Berg og Johannes, ikke nega største rettskilse, ja? Nei, det vi gynnsi, og vil si bæg omfyrna gynnsi om prester og prædika, og det som eisen er det sindi tydelig, det at negva fælun er ikke ordelig kommet opp i omdreiningar, vi da ikke finnst det negva malene, og kanskje heldig der særlig vel spalt disna, så at det er massert tydelig at det er tydelig. Vi får helt kjøtt i jøgn disna, FC Sura i Hape, 0-1. Ja, men det som vi pratade om framan undan omfärden att det var inte en grej av favoriter och helst kärs för den här en teper med en uppevård sig som är kylig till HPA Västergärn och så. Witching Grip Seymour led till Brotts långa och frutjagvälde och tantes ända så 2-1 till Witching. Näga avhörs det? Nej, kanske det mest avhörda var ganska tätt. Gästatorer var ganska dagsens med över Malmärtsäge i relation till Witching. Så det var tätt och dessutom levde ganska inte upp till där vanen så att det framman undan. Men Eisner Vecker var ganska det var sin av inte som förstörde spelaren. Men jag syns skuffa om dessutom 2 så gav det i spaltet och inte fick mig på sig helt. Ännu så är det här i Heimavadle och Thomas säger att det var en plex här. Ja, men helt avgörst och stor avtryckning för Rune och Schinkar tycker att det ja, vi där var spottat om att Trubel Kappgar är och hessa distan här mot er uppflyttaren till dem så nu teper var vidjan här och skilt i län att han dessvärre ganska öliga jaunder och teperen hade ju sina manvallagare men för Rune och Schinkar var det ju en öliga avtryckning om i sigur. Tvær kanskje der største distner færen omfær, det var så Bjotters UF og KYB6. Hvis det ikke Bjotters UF, Bjotters ser ut til å komme i en eller annen form en Anton Spirale. Jo, men jeg har lykt til å si at i mån til den fyrre distner som Bjotters spiller her, der et eller annet kvartel stier, så var det der mer eller stier mot Fulfrinkon. Samt om det ikke er det i ordene at UF vinner, men for Tofta mener Bjotters annars, så fettelt öle och heldet att jag tofta men här var en öle gå på åt i här med andra var två eller en dubbel chans och där här var en header av Ivar Jern och tar ett land och ska man som jag finner pulsen i att så skor hinner och så får på 8-8 ut i gamla fettel och hej och så att vi men så om det jag bed Erik från Björn tror jag så inte kom på sig att han och heldren som all finken där det. Men jag tror att Rush ständigt är starkare än han gjorde för åren, trots att du stått fram. Nej, men det som vi bjöd oss att här ska man ett segment i att vi tittar där några skier. Och där har en av ägstena nog snäga nödja läggare som skulle spelas in. Och man ska inte glömma det. Man kan inte bära sig att skulle spela vid Europa-Kup och allt detta varselger. Men man ser inte ett stöv till ens imsefälen och bjöd oss att det är något som man inte ska säga. Och till mamma så tänker vi ägstena tar man för att avgöra medlemmar om. Och annars är det allt för tulliga för och sina hundra vänner nu. Alltså näck för tulliga. Det är omstånd som Paula visste vi är optimaler. Han efter han störste det snett av vikskiftet för många gånger för det var ju klaxor i KU och tyckte mot matchen på 6-1. För många var det ens ett störst skuffelse, kanske sälja klaxingar. Jo, men i halde bara samma omtidigt så är munner av en liv som får spela om FMIT och en liv som kanske inte är i min. Så det var en också stor munner av liv, tycker jag en gång. Så att, kanske sin skuffan, jag väntar mig mer av Kjolundisten under KU kanske kunde byta mig för oss i en tillfälle värme. Men även att på 6-1 har ett fint liv och det här var det mest som var konsulera i dessen och vinna fullt upp på vårt vänt och kanske minna lär. För så vi är till triumfer så vi är långt nu skurs hösten så har vi ett KUHP, en gammal klassiker man säga. Vuxingrupp i 8-trus på 6-er UF, NS UF, Soraj och Epstreimer Tepe. Vi kunde lägga ut vid KUHP och i Klagsvig. Ja, men här för HUHP är väl en troblande just att Klagsvig här var huvud vanor till sitt liv och tar så ganska vaska hett här. Alltså, det var nöjd i första omfärg, Janlag mot Epstreimer, det gått och kommande Klagsvig här vid vanor, men Janlag ganska mot 6-er och vi är utspalte faktiskt. Och så kommer HUHP här och till att säga så är det där upptändrar och nu ska tala om vaskas röjna. Och så kommer HUHP av Vidjan och allt det är vi att det här livstrust här i Jöknen flera år och mästare här och allt det där försäljer. Så att tar vi öl uppsett till den dessen i Sjönga Lötjö. Men hivin efter HP Eisne Ali som har vuxit klassa och gör i mån till och i fjör så att det var helt känna att det är styr för KU. Men ett eller annat steg följer att här må vaska det här average mot er 60 avsar och till som har HP. Men om det är nog till att känna att vi har HP tillräckli och sånt. Jag har brann i er igen om så uppgör en aldrig kan bli och i löden i hos vid det kommer stort. Men det vänner dessen att han har Eisver utmärskade så att KU färdar troligt. Nej, folk vill ju vara vi att ha till bara spårning om tog Arne Knäckar och kanske att han finns i avsyn kommer så gång den ner backens time och Katrin Holmgren. Nej, det här har vi ju inte lagt mest till folk här. I min terminologi så är HAP att det är som är det kommer att det har vi snackat om att FMIT och i kurser ser Europa Cup loss. Hade jag lagt en kappgare i fjör och rent mentalt har jag haft hundan till men det ser ut till att
Och jag är för att tajra lyckas med att vaska talen och rädd på att hamnmatan att hatta var undantag till hellre en regel än vi att hoppa över så var en all kappgar och hörde bara er två steg från nyflytning. Och jag tycker att det här var brukt som en motivation för hoppspelaren att detta ska känna att det. Och det tycker vi inte på att få det helt vittla. Men själv om det är som skriver läkare skriver om man kan se på hamnmatan så kan det så skriva inte. Vutsingar, ett litet toffarmer möter en någon leger som kanske skedas upp i Åtrush i Kärpertjärn. Jo, men här är det att det kommer att det ser alla uppgärningar som äger och tofta man har haft det rymliga gott till det här utvecklade mot Vujinje och det är ofta sådana ting där kunde handla sig in och att när det har spalt väg ungefär nollstyr, ja. Så Vujinje är heller inte en lättandest mot tofta man har stått i Lutzen Scherter och Vujinje finns gärna fina byrjan på kappisen att hemma sigast. Men Vujinje för självande är våra favoritter, men det är inte gärna att hemma desten man kan säga att Vujinje 100% säkert vinner enda desten tog jag. Ett annat steg så följer det väl ägstna tofta när att Stövan är en lydelsinter, om man kan säga, desperat. Alltså, hemma kommer åker på struor. Där har vi skor här till, om inte annat mål, kanske ett steg. Och så är det där uppe av hästen. Så, det är spännande. Apropå skorat, här har vi en dörren aldrig bara. Jag tror inte. Jo, men det har flera, men det viktigaste är att man är ganska ute. Han har som Kajta och Kamara. Men så finns Christian Högna upp. Och average är Christian Högna, han har sett det i en eller annan omfärd. Att det var månad bättre än du visste, så alltså, att han är ganska av den rätta rättningarna, så att han ska ganska få sin marbrorstyr. Och det är sin trobelägning, att komma nerifrån, han tränar inte vi spelaren och andra spelar samma vi. Det är sån öliga trobel, och man kan inte handla allt så ut på att Christian Högman ska skåra och ägra skåra. Han känner ju inte så här villägarna. Han blir nu som en nejlor, så tror jag att ofta min häva ankan alla bara, och i löten, och tror han som kom in i myntena. Vi kunde att leverera kanske att han mest av distrin FN-bilarna bara B6 är det verande mästare mot UF som man måste säga upprustar och bär i linje för så vidare folk styrt heller väl kvarande. Det här var nog den stora distrin skulle sköta. Ja, och tandisen gläder mig faktiskt till att jag tror att det hade två som lägger stora dänta på att spela positionsfotboll, alltså här var bollen i Jörn och Nekva Sendegar och bär i linje här var följt ju till akkurat tandformen för fotboll, så det var väldigt spännande att säga. Och jag hade alltid att UF är inte så stora traditioner. Mästare är nödvändigt för oss. Och det är inte vad. Det har varit två unger. Ja, jag vill ha något vettigt då. Nej, vi tar inte på att det är nödvändigt för oss. Men hemma i nattra så man måste ge oss på tammaden att det har varit i finalen två fylkande år mot Ripstein och gott nog tappa år. Men ett annat steg är att kunna ge vad tajmen och smatchen för Majra. Så tog trick vi att man alltid snackar om att fåglarfyrt har varit störst mentalproblem. Att det kunde inte studera tjänar vid något. Det möjligt att man hinner att nu är där av en till att skapa något större. Och livet tja UF i år är otroligt väl manna, så att hellre än att åka året upp 60, kanske för upp 60 till en skarpare en kund av det. Och det här råkar ni vid här som det. Livs och spyrst. Tvärda sustisner, det är sådant där som ägarslämmen, så följs det. Man ska vara värd om man säger. Ännu så UF så sura ju Ebbeströmer TP. Större favoritter här med vana bergsväken 25. NSU är efter Sora, det är rättare att det här och det som är hållet fast vid, det är kanske här sitter i linje som Gustav ser som utgångsdag är det som skulle dela här ser tjej i plassen i mittelsugna. Och då tycker vi är att Rona Kinkar hemma var att det vill säga detsamma som säger Sustan och spelar TP, att hemma vill att skulle ha sig stin mot det här linjen som tar komma kappas mot det som det ser ut. Men det här vill inte näka walk over i behöver. Och för färdligt hindresten så Eisen tas mig avsett till i Vänningardistens i halvt släckare så galna. Och jag besträmmer kanske Eisen finns en sinter tunga början. Och vann och ofta startat där också, det ska jag Eisen säga. Så att, ja, alltså till din är det nog grejer favoriter, men jag vet inte i praxis. Jag lade mig ivast och jag blev inte klockor om TB för att stiga. Vi markar hovastatiner, utan ivar, så att de flesta står favoriter. Som har måste vara det att stövan tabellen har försökt nöklund ansut har vi kommit ut i fjorden för en rätt poscher. Ja, jag vant det ja. En spännande vecka i fotbollen och i FO-delen är det skrona. Långhörstein tar en ödlinje samman efter. Vi får prata sen när om Stebbakampen om inte så länge till.